Nu när det är midsommar, vad passar bättre än att få läsa lite om den stora maträtten sill som man äter mycket av på midsommar? Här ser ni en sill hur den ser ut. Och lite längre ner här så ser ni lite ord som ni kommer lära er i det här kapitlet. Fisk, silvrig, långsmal, sälar, valar och torskar, stim, kusten, matfisk, olja, tvål, förr i tiden, kommer och går, västkusten, perioder, rikt, fattigt, kryddor, stekt, rökt, potatis, smör och bröd, knäckebröd. Av de här orden så är det 17 substantiv. Vilka ord är substantiv? Tror du? Jag kommer snart att läsa texten om sillen är en viktig fisk. Så lyssna och följ med i texten. Sedan finns det frågor till texten här då. Och på torsdag så kommer du att få jobba tillsammans med en till eller två till och diskutera de här frågorna från texten. Och här kommer då texten. Sillen är en viktig fisk. Sillen är en av de vanligaste fiskarterna. En fullvuxen sill är som längst 50 cm lång och kan väga upp till 1 kg. Den är silvrig och långsmal till utseendet. Sillen är rik på protein och omega-3 som är viktiga för kroppen. Det är inte bara människan som äter sill utan sälar, valar och torskar tycker också om sill. Sillen är vanlig i vattnen omkring Sverige. Sillen lever i stora stim och ofta ganska nära kusten. Det gör att den är lätt att fånga mycket av. Sillen är viktig för svensk historia som matfisk. Den är också viktig därför att man i slutet av 1700-talet kokade tran av den. Tran är en olja som används till exempelvis tvål. Förr i tiden användes tran också till att få lampor att brinna. Idag äter vi framför allt sillen. Det som är speciellt med sillen är att den kommer och går. Ibland finns det väldigt mycket sill i havet. Ibland finns det nästan ingen sill alls. Flera samhällen på västkusten och i Skåne är uppbyggda kring sillfisket. Typiskt för ett samhälle som är uppbyggt kring sillen är att det under perioder av mycket sill var mycket, un, är att det under perioder av mycket sill var mycket rikt och under perioder utan sill var mycket fattigt. Det går att äta sill på flera sätt. Vid fest äter vi den i små bitar med mycket kryddor, men som vardagsmat är den vanlig stekt eller rökt. Många äter potatis till sill, men det är också vanligt med smör och bröd eller knäckebröd. Sillen är speciellt viktig vid midsommar. Då äter många sill och färsk potatis och dricker nubbe. Nubbe är alkohol med stark krydda. Nubbe och potatis är två andra viktiga livsmedel i den svenska kulturen och historien. Det står också på bordet vid jul, midsommar och påsk. Potatis är vardagsmat, men det är bara sillen som byggt upp hela samhällen i Sverige. Det var texten om sillen. Det kommer också en dialog här som jag kommer att läsa. Jag kommer att vara båda personerna. Men på torsdag när vi träffas så kommer du att få läsa med en kompis. Men träna redan nu innan.
lektionen. Så att du är förberedd. Lyssna på hur jag läser och hur det ska uttalas. Till dialogen finns det också frågor här. Här finns en skrivuppgift. Den ska vi göra på torsdag. Du ska skriva med din kompis på torsdag. Så gör den inte nu. Utan du ska skriva nu efter att du har läst. Att du ska svara på de här frågorna. Här och svara på de här frågorna. Och de kan du skriva i, svaren kan du skriva i Lunis. Men nu kommer då dialogen här då till slut. Vad ska vi äta till midsommar? Emma och Pablo ska fira midsommar. De planerar vad de ska äta. Ska vi verkligen ha sill? Ingen äter ju det. Vi måste ha sill, det är tradition. Vad är det för ett argument? Om ingen äter det, är det ju onödigt. Jag äter sill och flera andra också. Det är ju typ en nationalrätt. Nej, nu överdriver du. Sill är mest slemmigt och salt. Det är faktiskt inte en särskilt svenskt. Det är mer holländskt. Och där man började krydda sillen. Är sill inte särskilt svenskt? Äter vi någonsin något annat än sill, potatis, bröd och kanske ägg när vi firar en svensk högtid? Men vi äter ju inte bara de sakerna. Vi äter en massa annat också. Och sill är ändå holländskt. Fast vi har ju lånat nästan allt annat med midsommar och jul också. Och i så fall är ju inget svenskt. Jag bryr mig inte om vad som är svenskt eller inte. Jag vill bara inte äta sill. Du slipper. Du kan äta potatis och dricka nubbe. Haha, jättekul. Du vet ju att jag inte kan dricka sprit just nu. Nej, jag ska hitta på något helt nytt. Du ska få se. Då skriver jag Emmas hemliga rätt på listan. Jag gör det. Det var slut på dialogen där. Så starta igång. Läs texten och dialogen. Så ses vi på torsdag.